Hej allihopa, hej. Jag sitter på toaletten, passa på att göra mina videoupplägg här. Oj, nu kissar jag. Ja, det är helt mänskligt. Jag ska på bröllop snart. Inte illa, nej, inte alls. Men... Den där var skön. Den var riktigt skön. Ja, jag vet. Ni kan känna igen er i bajs. Bajs. Åh, det är så skönt att bajsa. Ja, bröllop. Det kommer bli i sommar. Jag har massa tid att lägga på planeringen. Ja, det ska bli så herreguds kul. Det är helt fantastiskt. Fan, vi ses snart.